Ska vi börja med dig då, Mats? Ja, vi kan stötta dig lite om du känner dig. Vi brukar kunna prata. Vi får fylla i här. Ja. Här är de bil som jag kom över via Adam Clemensson, som ni kanske har talat om. Jag hade en Jaguar XJ serie 1 som förstördes i en brand. Så för försäkringspengarna så köpte jag denna. Och den var då i renoveringsskick. Jag har gjort en del med den. Det här är ju en ovanlig bil. Jaguar byggde ju de här XJ-bilarna som 4-dörrars modeller. Och Sir William Lyons, han ville ju ha en 2-dörrars kupé med en öppen öppning utan den här D-stolpen. Och de kämpade. Jag tror den egentligen skulle släppas på Jaguar XJ6 serie 1 72, men de lyckades inte få tätt. Den läckte något otroligt i sidorna. Så det blev inte förrän 1975 som den här bilen blev färdig för försäljning. Och då fanns den som i detta denna modellen då sexcylindrig eller med V12-motor. Och så är det här då en Daimler och så Jaguar. Så Jaguar var den vanliga modellen och Daimler var den lite finare modellen. Så jag tror inte att det är sådär jättemånga av de här som är Daimler. Nej, det är väldigt få. Jag kan inte svara på exakt hur många, men det är ju det är inte många. Det är det. Nej. Och min vän Adam Clemensson, han har hjälpt mig att konvertera den här bilen. Den var högerstyrd från början. Så Adam, han har flyttat ratten från höger sida till vänster sida. Så jag har letat reda på alla delarna. Och han mot utbyte, jag hade precis renoverat motorn på min serie 1. Och den motorn var inget fel på när bilen förstördes i branden. Så han fick motorn mot att han konverterade bilen och det var ett jättejobb. Jag tror du gjorde en ganska bra affär. Ja, det tror jag. Så, för tydlighetens skull så har han flyttat även pedalerna till den andra sidan. Ja, ja, och bilrutetorkarna till rätt sida. Ja, det är faktiskt så att jag skojade ju, men det är ju så att det här jobbet är ju riktigt stort för att vi gjorde ju sådana här jobb även förr i världen, men om man involverar sådana saker som, ja, sådana avgifter som ska in och sånt och inte byter med motorer och så blir det ju väldigt, väldigt dyrt som sagt. Och då är det ju så att det är inte bara att flytta ratten som sagt, utan du måste ju ha en annan instrumentbräda som du vet såklart. Och sen ska man ju ha ett annat elsystem. Alternativt så får man förlänga en himla massa kablar. Bättre att byta hela elsystemet under brädan. Ja, det är bra. Och sen så är det ju handbromsspaken är annorlunda, ja. Och pedalstället är annorlunda. Ja, så det är fruktansvärt mycket grejer man inte bara måste flytta, utan mycket är annorlunda. Sen underlättas det ju såklart av att de i princip alla hål finns ju förborrade och så där sitter. Allting finns färdigt, så att ja. De gjorde ju en kaross som de kunde slutföra som både höger- och vänsterstyrd. Just det. Så alla mutterhål och sånt fanns färdiga. Men det är ändå ett fruktansvärt stort jobb och det är kul att säga att det här gjordes ju mycket mer förr när de här bilarna var mer aktuella som bruksbilar så att säga. Jo, det var ju billigt att ta in de här bilarna från England. Ja. Du fick dem ju från spotstyver. Ja. Så är det ju inte idag. En sån här i riktigt fint skick är ju 400-500 000 kronor. Ja. Fin bil. Ja, tack. Ja. Där är ju lite kvar att göra. Jag har ett par nya framskärmar eller renoverade framskärmar som står på härdning hemma. Så det är lite buckligt och rostigt på dessa. Men det ska väl
fixas till. Det stora jobbet har varit under motorhuven, och för bilen har varit gul en gång i tiden. Och sen så har de tidigare ägarna lackerat om den till rött då, men den var ju gul i motorrummet. Så jag har ju plockat ur allting i motorrummet och lackerat det rött där under. Så att det är en rullande renovering. Men har du någon ombyggnation nu på gång också? Ja, jag tycker ju att de här gamla automatlådorna, där stoppar in kraft i ena änden och får besvikelse i andra änden. Så jag ska konvertera den till manuell. Så att det blir lite mer drag i den. Vilken årsmodell var det? Det här är 1975. Ja. De gjorde de bara 3 år ju. 75, 76, 77. Ja, precis. Kupéerna. Vad stoppade vi för låda då, Mats? En Jaguar fyrväxlad med overdrive. Ja. Och det köpte jag ifrån Italien. Italienare kör inte automatlåda. De kör manuellt. Så ska du ha fatt i en manuell låda till en Jaguar, så skrotarna på Italien, de har manuella Jaguar-lådor. Ja, du har ju rätt. Ja, det är ju inte så att det inte finns automat, men i övriga världen är det ju extremt sällsynt, och där är det betydligt vanligare. Det gäller ju långt fram i tiden att även även X300 och XJ40 finns med manuell låda i Italien, där den knappast finns någon annanstans. Så det såldes 12 stycken såna här med manuell låda. Och när jag konverterar dem så finns det 13. Om de andra 12 finns kvar. Ja, det vet vi inte. Nej. Det vet vi inte. Antagligen inte. Nej. Men det finns en som sagt var inte i Vikhög. Ja, och den är inte svensk såld, men den har varit i Sverige sedan den var, jag tror, ett halvår gammal. Och den är samma färg som denna. Det är också en Daimler, och den är vänsterstyrd från början och manuell från början. Ja. Jag skulle ha haft den att titta på. Jag gjorde det. Men hur blev det nu med, hur lyckades de nu med det här med tätningarna här? Ja, det värsta var att få i en ny gummilist här. Ja. På denna sidan där jag fått i en ny gummilist, där är det hyfsat tyst. Ja. Men på den sidan där jag har den gamla listen kvar, där tjuter det ganska bra när man kör. Ja. Men det var ju så att även om man då kände att nu är vi färdiga, så var det ju så att även när de här bilarna var nya hade de ju väldigt svårt med det här. Det var mycket reklamationer och så att det här är hardtop av amerikansk typ egentligen. Det är det som du kallar på en amerikansk bil för en two-door hardtop liksom. Mm. Men när du kör 70-80 så är det faktiskt inte jätte mycket vind in i kupén när du har rutorna nere. Så landsväg är väldigt trevligt ute på skånska landsbygden och puttrar runt. Men det är kul också, för du sa det här om priserna, för den här modellen är en typisk sån här bil där man har i Jaguar folk och tidningsartiklar och så vidare, man har i de senaste, så länge jag håller på med Jaguar, det vill säga snart 30 år, så har man pratat om att det här är den som kommer att ta fart prismässigt. Sen har den liksom inte gjort det. Men nu äntligen har det börjat hända grejer. Ja. Så att nu äntligen så kan man säga att man börjar. För det var, folk trodde det för 15 år sedan att nu kommer de att bli skitdyra. Men det blev de liksom inte. Ja. Så att, men nu börjar det hända grejer. Så att, riktigt, riktigt fina bilar är dyra. Och det roliga är ju att tittar man på annonser så kallat ute i Europa, så säger de ju väldigt. Det är ju väldigt flashiga foton och det är väldigt flådiga beskrivningar och så. Men jag kan ju lova dig att de som de står och säljer för 35 000 euro i det här bla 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 galleri så och så, de är inte bättre än denna. Nej, det är de inte. Utan det är bara det att, bilderna, det är bara det att de är i detta skicket. Det är bara det att det är flashigare bilder och fina utställningslokaler och ja. Sen blir det ju alltid snyggare på ett foto. Ja. Någon konstig anledning. Alla bilar ser bra ut på bild. Vi hade för många år sedan en parentes, någon helt annan bil, en X300 som var Racing Green. Och den hade råkat ut för något väldigt konstigt. Det var, och den hade aldrig blivit lagad, för kunden som hade drabbats av det, han hade visserligen anmält skadan.
Men det är så att man måste åtgärda en skada inom 5 år, så annars preskriberas den på ett försäkringsärende. Och det hade han inte kommit för sig för på 5 år med att lämna in bilen för att få den lagad. För någon hade, jag vet inte om någon hade varit ovän med honom, men någon hade kastat syra på, eller något frätande ämne på motorhuv, tak, allt egentligen. Så lacken var hemsk, alltså den var lite så ut lite som den hade, ja, den var helt matt, alltså helt, och delvis ytrostig sådär, alla amerikansk skrot. Sen så fick vi in den i en bytesaffär och den var ju inte dyr, och så jag bara sköljde av den med högtryckstvätten för det växte saker på den också. Och sen tog jag ut den, tog några snabba bilder och så skrev jag en annons, vad det nu var. Det här är länge sedan nu, de var ganska dyra, en fin sån kostade ju närmare 100 000, och så satt jag ut den för, vad det nu var, 32 000. Skrev att lacken är förskräcklig men den är inte rostig. Sen blev jag helt nerringd och så sa de, pratade med ett par stycken och allihopa sa, bilen ser så fin ut. Va? Tänkte, pratar vi om samma bil, har jag blandat ihop bilderna på något sätt? Men det hade jag inte, utan det var bara det att eftersom den fortfarande var lite blöt och så stod solen på ett visst håll och så. Den var så jättefin ut på bild. Så att efter det så säger jag till folk som säger, håller på att titta på bilar på internet, och så ringer de och säger, ah, den bilen där som står i Eskilstuna eller den står i München, och titta, den är så fin på bild. Ja. Det stämmer inte alltid. Nej, alla bilar är fina på bild. Mm. Ja. Ja, men det är jättekul att se den, Mats. Du har gjort ett fantastiskt jobb och en ihärdighet som är vi inte alla av oss besitter. Beundransvärt. Du missade ju det att du, innan du lackade motorrummet, bytte du ut en massa plåtar också. Ja, just det. Ja. Ja. Ja, okej. Vi kan försöka öppna. Det var lite... Det var på den sidan. Ja. Ska vi putta lite där igen? Ja, det får vi göra. Det är lite, det är som sagt för en rullande. Där kommer den. Och sen är här en liten, fortfarande en liten rest av högerstyrningen från den spärren. Den ska sitta här. Sidan. Och det är ju förberett för det. Ja, det där ser ni exempel på att det är förberett. Ja. Ja, vad var det du hade bytt här? Var det de här motorrumsbalkarna? Ja, den var ju helt upprostad i frambalkarna. Så de är bytta, och så den balken under kylaren var också helt vik. Så den är ju uppbyggd hela fronten på bilen. Ja. Som du gjorde? Nej, jag lämnar in det till en plåtslag. Men det blev att du fick ta och skälla jobbet. Men jag har tömt hela motorrummet. Det står inte ens i här. Det är ju inte ens i här. Det är ju inte ens i den höger eller vänster. Ja. Så det behöver man inte. Nej. Alltså den, och den var, och den hade antagligen, hade ingen sett det där om den hade besiktigats så, utan det är nog, alltså många gånger är ju bilar besiktning och sådär, det är inte alltid, för här den kan ju inte ha haft mycket styrka kvar i framänden när allt det var så ruttet. Nej, och det är en sjuka på serie 2-bilarna, att de är upprostade i framänden. Mm. Sen har jag ju inte allting original här, det ska ju vara mindre förgasare där, HIF 7 förgasare. Jag har SU förgasare. Jag har satt i en elfläkt istället för den här propellen som är vätskedriven. Och sen så har jag satt en sån här low reduction starter motor. Ja, den såg jag här. Ja. Och det är faktiskt, har ni en sån här gammal XK-motor så är det fantastiskt, för att bilen går mycket lättare igång. En stor fördel. Ja. Ja, precis. Och så har jag ett sånt 1-2-3 ignition system. Det är också, det hjälper till dessa motorer. Mm. Och här är en bil för, där de föredömligt Jaguar har satt chassinumret på ett läsbart ställe. Annars är det här en annan av mina käpphästar. När kunder ringer från besiktningen. När besiktningen hittar inte det instansade chassinumret, så nu ska jag få en tvåa. Så tänkte jag, hur fan blev det bilägarens problem att de inte kan läsa sina manualer? Alltså det här är ju oftast nya bilar, rätt nya bilar, där de inte hittar det här numret. Jag förstår inte riktigt varför det kan vara bilägarens ansvar.
Det kan vara folk som har köpt en bil ny och sen så plötsligt så inte fara vet om var det här numret sitter. Men här sitter det ju väldigt lättillgängligt. Annars är det ju ofta i bagaget, nära batteriet och så på lite nyare bilar. Och här kan vi säga att bilen har varit högerstyrd från början också. Ja, på chassinumret. Ja, för att hade det varit en vänsterstyrd bil så hade chassinumret börjat på en femma. Ja. Här började på en etta, eller serienumret. Det börjar med 2H som betyder att det är en Daimler Coupé. Och sen så kommer det 1806. Ja. Började de på 1100 eller? Ja, jag vet inte. Jag tror det. Så det är nog nummer 706 detta. Ja. Och sen så står det BV som betyder Borg Varmer. Ja. Ja.